Hej och hjärtligt välkomna till Studio Kalmar FF. Stefan, du är med mig, välkommen. Tack så mycket. Vi gästas idag Matti Nilsson, välkommen. Tack så mycket, kul att få vara här. Ja, trevligt att ha dig här, Martin. Var på tiden. Ja, verkligen. Varför är verkligen. Du här? Jo, det är så att det har väl inte undgått någon att Kalmar FF firar 100 år i år. Och lördagen den 5 juni så ska vi officiellt få fira av denna 100-åring här på Fredriksskans. Klockan 11 startar vi och det håller på till klockan 3. Det låter oerhört trevligt. Vad händer? Mm, vad händer? Vad händer? Jo, så är det. X antal olika företagare kommer finnas här och ställa ut sina fina varumärken tillsammans med Kalmar FF. Spelarna kommer vara här och undertecknad kommer driva en talkshow från scenen där vi kommer ha diverse gäster. Dels gamla legendarer i FF, spelare, men även folk inom organisationen. Så det blir en riktigt häftig tillställning, hoppas vi på. Och sen kommer det finnas allt ifrån fotbollsskola till olika typer av övningar som man kan göra. Aktiviteter, tävlingar, hoppborg. Ja, vi kommer fylla Fredriksskans till bredden med godsaker för hela familjen. Och allting är självklart gratis. Man kan aldrig ta entré på ett födelsedagsglas, så givetvis är det gratis. Precis. Helt rätt. Och vilka tider? Mellan 11 och 3 så är man hjärtligt välkommen och då tar man med sig hela tjocka släkten och kommer hit. Man kan käka tårta, man kan sitta ner och ta det lugnt. Man ska ha en riktigt trevlig, härlig födelsedagskalas här på Fredriksskans. Storbildsskärm och allt, hela paketet. Vi kommer ha storbildsskärm, vi kommer ha ungefär en 40 tält med olika typer av utställare. Ja, det kommer bli riktigt bra drag. Det kommer vara ett band här som spelar och vi kommer ha väldigt mycket god underhållning från scenen. Så det blir framförallt det stora eventet, det blir ju när vi allihopa ska ta ton och sjunga Ja må FF leva. Då hoppas vi på att det är 10 000 personer här som kan ta i för hela slanten. Så vi hörs ända ut till kanske ett Europacup-spel, vad vet jag. Då krävs det ju att det kommer lite mer folk än vad det brukar göra på matcherna. Ja, så det här är ju givetvis då en uppmaning där vi bjuder in hela Kalmar, men framförallt kanske hela regionen till den här födelsedagsfesten. Och det är ju lite en liten förfest till den, kan man säga, den officiella festen som är sen på kvällen på slottet. Och men den kan ju inte alla gå på, så det här blir mer den officiella festen, får man säga. Mm. Tack Martin. Tack så mycket. Precis vad vi ville höra. Ja, jag har ju faktiskt inte alls tid att sitta kvar här. Nej, nej. Skitmycket att göra faktiskt. Så är det. Tack Martin. Tack själva. Som sagt, nu vet ni precis vad som gäller. 5 juni, 11.00. Tar ni familjen, kommer hit. Festa loss med Kalmar FF. 400 år, tårta, kaffe, kake, glass, fotboll. Ja, you name it. Så 5 juni ses vi. Tack så mycket. Tack Stefan. Kommer vi vara där, Vilen? Vi kommer vara där. Kan ni göra vattendamp på. Tack så mycket för att ni tittade. Adjö. Adjö.